Vi har pratat en hel del idag om hur vi håller ihop både samhället och arbetslivet och arbetsmarknaden. Och någonstans i diskussionen så sa du det gäller att vi kan bygga solidaritet byggd på olikheter. Till skillnad från att alla är likadana och därför håller ihop. Kan du utveckla vad du menar? Ja, det var en annan person här som tog upp det här med tillit. Och att det behövs tillit i ett samhälle för att det ska fungera. Och saknas tilliten och tryggheten så dras ett samhälle isär. Och det blir sällan bra. Och även ett arbetsliv kan ju dras isär och så vidare. Skapa klyftor och individer faller. Och en framtida roll då för fackföreningar och så vidare där, hur kan man vara inkluderande och skapa trygghet och tillit för olika typer av grupper i samhället, inte bara de som har en anställd inom ramen för ett lönearbete. Och då krävs det krävs en solidaritetstanke, att man på något vis värnar om fler än sig själv eller den egna gruppen eller den egna professionen eller vad det kan vara. Och där tror jag att man behöver jobba lite med att bredda ett solidaritetsbegrepp till att omfatta olikhet. Och att man inte kräver att man ska vara lika för att platsa i gänget, de man liksom tar hand om och så vidare. Och det där tror jag är en otrolig utmaning för fackförbund och så vidare. Men jag tror att också en otrolig möjlighet, en potential. Det finns ju massa människor där ute, både de anställda, de som inte har jobb, och det finns ett behov av social sammanhållning och trygghet. Och där tror jag solidaritet, vi kanske behöver återanvända det begreppet. Det har försvunnit ut lite grann, kan man säga. Och kopplat till tillit. Ja. Tillit är ju lite mer inne. Och tilliten är viktig. Jag tänkte på, apropå det här med såna folk som har anställningar och som försörjer sig på något annat sätt. Det är också en trend. Vad tror du att jobben kommer ha för roll i framtiden? Framtida arbetslivet. Det där är också en svår fråga. Jobb, alltså det man ägnar sig åt. Vi har ju ett samhälle där man får mycket. Där jobbet ligger till grund för identitet, social sammanhållning. Alltså det skapar en struktur på dagen. Det gör att du kommer upp och du får lön och så vidare. Så att mycket är ju kopplat till jobb. Och frågan är, finns det någonting som kan ersätta det? Kan man få mening i livet, en struktur, hitta sin identitet genom att göra andra saker, och inte minst hur skapar man sin försörjning. Jag tror människor kommer att behöva försörja sig. Vi måste ju kunna klara livhanken. Vi måste kunna reproducera oss så att människor föds, utbildas och håller sig friska. Men det går att göra på annat sätt än att det jobba. Det går att göra på, precis. Men som sagt, jobb kan man ju dels se som en aktivitet. Någon slags arbetsdel. Vi har en rad funktioner ett samhälle måste ägna sig åt för att få det att fungera. De här funktionerna är ju ofta idag arbeten. Vissa funktioner får du lön för. Hemarbete får du inte lön för. Och där du får lön för det liksom är jobb. Men jag tror att sysslorna kommer väl förmodligen att finnas kvar på olika sätt. Men sen om det sker inom ramen för lönarbete eller om det är egen företag, ta egen verksamhet eller ideellt arbete. Det törs jag inte säga om, men nog kommer jobb finnas kvar. Det kanske kommer att ändras i vissa avseenden dess betydelse för social status och så vidare, eller inte. Så att det kommer alltid vara en viktig faktor. Frågan är hur det kommer att se ut. Och det är lite det som tankesmedjan Futurion ska ägna oss åt. Och som vi har sagt flera gånger idag, there are no future facts. Man vet inte, utan det finns prognoser och det finns trender och som man ska följa. Du sa att Futurion ska vara som en förstärkare, och så sa du att vi ska försöka vara en generativ kraft. Det där måste du förklara vad det är för något. Ja, men precis. Jo, men det är ju så här. Vi kan ju inte direkt förutsäga framtiden. De som har gjort det har inte gått så bra, för ofta så har man ju fel. Och man kan ju säga så här, bara det faktum att man faktiskt uttalar sig om framtiden kan ju faktiskt påverka folk att göra motstånd, handla i enlighet med det här eller inte. Och då kan jag tycka att det finns vissa grupper som uttalar sig mer om framtiden. Även om vi inte kan förutsäga den, så kan man åtminstone förhålla oss till den. Och i samma stund som vi förhåller oss till den, vi säger att det kommer att bli på det ena eller andra sättet, eller vi kan ju till och med säga att passa er. Jag tänker hela miljörörelsen bygger på någon slags varningslampe prat. Så påverkar man ju faktiskt
hur framtiden blir. Mm. Och där spelar ju Futurion, tycker jag, en oerhört stor roll. För arbetslivsforskningen har kanske inte alltid uttalat sig så mycket om framtiden. Utan det utrymmet, det rummet att uttala sig om, det har man överlämnat åt andra. Mm. Och där tror jag att här får ju ni suga upp kunskap, resultat och sen liksom vad som är förstärkare eller megafon och sprida den kunskapen. För att jag tror att det är jätteviktigt, så som samhället ser ut idag, att man faktiskt tar arbetslivsfrågorna på allvar för att forma ett framtida arbetsliv. Och på något sätt då gör arbetslivsfrågor till en framtidsfråga. Precis, och det är det som är den generativa kraften. Sen exakt, alltså att man är med och påverkar. Och man brukar prata om vad är en sannolik framtid, vad är en möjlig framtid och vad är en önskvärd framtid. Mm. Och det där är ju liksom olika sätt att förhålla sig till framtiden. Och man kanske både ska tänka på, arbeta efter tankar kring vad vill vi? Mm. Men också vad är sannolikt och möjligt. Mm. Jag tror att det är olika sätt att förhålla sig till det. Bra, det låter som jättebra råd. Tack ska du ha, Ann. Tack och tack.